Ja, då åker vi och lämnar klubborna på sidan så samlas vi där nere i sargen. Gör en till, båda knäna. Bra! Bra! Vi kör framåt igen, så går vi bakåt. Ja! Får du plocka ut det här alla fall? Såja, okej. Såja. Hej, det här var Niklas Brytz igen och idag befinner jag mig på Skridskokul. Vad bedriver vi för verksamhet här? Här vi bedriver en verksamhet från 4 till 7 år. Där de får lära sig åka skridskor, lära sig grunderna lite grann i bandy och förhoppningsvis fortsätta sin bana med vålens skridskobandy. Det låter som ett jättebra initiativ. Vad behöver man ha med sig som barn när man kommer hit och ska vara med på träningarna? Det vi har som krav idag i Skridskokul är att man har skridskor, gallhjälm och ett halsskydd. Det är kraven vi har. Ja, hur har intresset varit i år för just Skridskokul? Ja, blandat. Det har till en början varit många. Sen fick vi en liten dipp. Och sen har det börjat bli mer och mer igen. Lite tjejer tyvärr. Mer tjejer gärna. Vi har en tjej idag. Ja, de ser ut att ha väldigt kul i alla fall här på isen. De har väldigt roligt. Man får ta tillbaka de här gamla lektakterna igen. Var länge sedan, men jätteskojare. Ja, så här har vi någonting för alla barn mellan 4 och 7 att rekommendera. Många av de här barnen var nybörjare när de kom hit och utvecklingen från november fram till nu har varit helt fantastisk. Det är bara att studera. Hej, nu har jag hittat Noel Näslund här på Skridskokul. Noel, är det roligt där? Ja. Vad gör ni för någonting då? Vi ska köra runt här och ha träning och sen spelar vi match på slutet. Vad kul. Brukar du vinna matcherna? Ibland. Ja. Har du någon favoritspelare av laget då? Ja, 3 stycken. Vilka 3 är det då? Det är 2. Helmer och Andreas. Ja, härligt. Då ska jag fortsätta låta dig åka skridskor nu. Mm. Tack så mycket. Hej då. Hittat William Fransson här på Skridskokul. William, tycker du att det här är roligt? Mm. Ja. Vad tycker du är roligast här då? Spela match. Spela match. Brukar du vinna? Mm, det är bra. Ja. Har du många vänner här? Mm. Mm. Ja, kul. Har du någon favoritspelare av laget? Mm. Ja. Mm. Vill Halton och... Ja, tack. Nu ska jag låta dig fortsätta träna. Tack så jättemycket. Mm. Wilmer, vad gör ni för någonting på Skridskokul? Vi kör ganska många skridskorörningar och sen kör vi max på slutet. Är det roligt? Ja. Vad tycker du är roligast då? Matchen på slutet. Ja. Brukar du vinna? Ja, ganska många gånger. Har du någon favoritspelare av laget då? Ja, du. Ja, tack. Nu ska jag fortsätta låta dig träna. Tack så mycket. Ja. Du åker också grön. Du får inte köra på isen. Ni var ju med bollen. Jag tar den. Vad
vi! 4-3! Ja, nu står jag här med två föräldrar på skridskokul. Hur tycker ni att skridskokul är, era barn? Jag tycker att det är jättepositivt. Det är alltid roligt att åka hit och så, men längtar ju också efter söndagarna och få komma hit. Och jag tycker även som förälder att det är trevligt. Det är liksom en bra inramning runt omkring också. En positiv stämning. Och, han gillar ju att gå även på matcherna och titta när de stora spelar. Så det är också häftigt att få spela på samma plan. Så. Ja, gud vad bra. Ja, det är roligt att vara. Min pojken också vill vara med och som föräldrar. Jag är alltid här och hjälper till att sätta på skridskor. Och om någonting händer då vi alltid finns här och ja, stöd till våra barn. Får jag tacka så jättemycket och önska en fortsatt trevlig helg. Tack detsamma. Manuel, vår klubba, tröja och boll för att du är med. Det är så kul. Tack.